torkar vi honom det värsta. Och så ska vi gå på med fönen. Och vi ska gå på med klippmaskinen. Jag har satt på ett klippskär som heter 3F. Och den kommer jag köra mothårs. För jag tycker att hundarna får en mycket jämnare och snyggare päls när man klipper mothårs. Så då kör vi! Så, nu är Texas färdig och vi ska ta och titta på honom lite närmare.